står Breaux Greer, amerikanen. I spjut. Han leder själv på 83 meter lite drygt i den andra omgången här. Men nu kastar han längre. Oj, titta! Det där är ett ledarkast. Det bara sjunger om det. Utav Breaux Greer. Det är en bra bit över 85 meter ser det ut som. Det har hänt att Zeleczny, den trefaldiga olympiska mästaren, har gått upp på andra plats med 82,01, uppnått i andra omgången. 83,89 alltså för Greer i första, men det här är hur långt då? Det är 87 meter och 68 centimeter. Det är personligt.